Hej! Idag så har jag tagit mig till Fölisön i Helsingfors och här bakom mig så har vi Kaurons kyrka. Den byggdes på 1600-talet och vi ska gå in här nu och kolla på en väldigt speciell detalj som har med 1600-talet och renlärighetens tid. Under renlärighetens tid, eller ortodoxins tid som det kallas, så försökte man få människor att sluta tro på de här katolska sätten som fanns sedan tidigare. Man försökte också få bort alla lämningar och spår utav fornfinsk tro hos människor. Och ett sätt som man gjorde det här på, det var att folk skulle försöka lära sig läsa. Så överallt i bygderna så gick präster omkring och hade husförhör och kontrollerade att människor kunde läsa så att man kunde läsa Bibeln. En annan specifik sak just för ortodoxins tid, renlärighetens tid, det var den stränga kyrkotukten. Nu ska jag gå in här och kolla på en fotstock som vi har här. Till ingången till kyrkan här, det här kallas för vapenrummet, så kunde den här fotstocken stå. Det kan också kallas för skamstock och här fick man stoppa in sina fötter. Ibland så satt man här i vapenrummet, som ni kan se här, precis i hallen. Men ibland så fick man också sitta utanför. Man fick sitta här som bestraffning för någonting som man hade gjort. Det kunde vara till exempel att du hade suttit på fel sittplats i kyrkan, att du stört under gudstjänsten eller att du inte kommit alls. Det kan också ha varit att du kanske har svurit eller gjort någonting annat dumt. Fotstocken kunde ju användas också för lite mer allvarliga straff. Och du kunde kanske sitta en söndag eller upp till 9 söndagar så här. Det kunde vara om gräl inom äktenskapet, dåligt uppfostrande av barn eller att du haft kanske sex utanför äktenskapet och sådant. Den här fotstocken, den är ju ganska aktuell nu för tiden också. För är det inte så att man hänger ut folk för att liksom ge skam utan att de kanske har varit skyldiga för saker och ting. Men att om någon har gjort något dumt så liksom hänger man ut den personen och alla kan gå dit och titta och kommentera och säga någonting hemskt. På samma sätt så fungerar det den här fotstocken. Om vi nu fortsätter in i kyrkan här. Den här byggdes faktiskt just på 1600-talet. Den har ju nu renoverats sedan dess och ser inte ut som den gjorde en gång. Men du kan se här på väggen så har man målat det vitt. Men ursprungligen så kan man se att det funnits andra färger. Det här ligger också i ett sätt att försöka måla över de här dekorerade, fina, gamla katolska sätten att göra på. Så det här tyckte man inte var riktigt fint efter ett tag. Avslutningsvis, om vi ska sammanfatta det här med renlärighetens eller ortodoxins tid. Det är egentligen två saker som är viktiga att komma ihåg. Ett, det är att man är sträng kyrkotukt. Man försöker alltså få folk med hårda lagar och liksom hårda regler att följa kyrkans sätt att tro. Och då använder man ju fotstocken till exempel. Det andra, det är att man börjar med husförhören. Och den finska befolkningen och då svenska, för att det var ju samma land på den tiden, lärde sig att läsa. Efter den här renlärighetens tid så börjar nästa period som är en sorts revolt mot det här. När människorna inte vill sitta tyst i sina bänkar och följa regler utan man vill tro på sitt eget sätt. Och man går alltså utanför de här kyrkans murar.